Oavsett vad du ska göra så blir resultatet inte bra utan en genomtänkt plan. Så därför ska vi kolla på hur du kan designa ett silversmycke. Jag kommer utgå ifrån en silverpeng som är 15 gånger 15 mm. Det första du måste fråga dig är såklart, vad kan jag göra med den här? Främst så kan du ju såga och fila själva ytterformen så att den blir något mönster, eller det skulle kunna bli något sånt där. En krona eller halvmåne eller någonting. Så först och främst såga och fila. Du kan ju också gravera eller punsa olika mönster på. Här om det skulle vara i mässing så är det graverat ett mönster på här. Och så kan du också borra hål och såga inuti. Som här till exempel har en gjort ett mässingsmycke med hål i. Så det har blivit ett armband. Mässing ska man ju helst inte ha som smycken nära huden. Men om man har det som halsband utanpå tröjan eller som belock eller sådär, då är det inte så himla farligt. För då får du inte så mycket kontakt med huden. Annars ska du helst ha silver. Om du jobbar i mässing så kan du också göra lite större saker. Här är olika belocker som elever har gjort, eller som den här också. Så det här kan ju egentligen bli en belock som man sätter på ett armband. Det kan bli en fotlänk, det kan bli ett örhänge, ett halsband. Det skulle kunna vara en pin som du har på tröjan. Det skulle kunna vara någonting du syr fast på någonting, väskan eller tröjan, eller man kan sy fast det på ett skinnarmband. Sådär. Vad ska man tänka på när man designar sitt smycke då? Jo, det kan vara lite trixigt att skissa, så jag ska visa några grejer. Först och främst behöver du tänka på hur mycket du kan göra med det material du har. Och ett bra sätt är att rita i verklig storlek. Så att du tar din silverpeng, din bricka, och så ritar du av den ett par gånger. Och alla streck du drar är ju alltså någonting du tar bort ifrån den. Så om man vill ha en sån här form till exempel. Så första du gör, börja med att rita upp ett par stycken så du snabbt kan göra lite olika skisser och jämföra emellan. Man skulle kunna göra en något sånt här, en oval, kanske lite kanske blir en citron det här, skulle man kunna göra. Sen får man också tänka på hur man lättast kan få plats med den form man vill ha. Om jag till exempel vill göra ett hjärta, så kan det vara svårt åt det här hållet. Ibland kan det vara lättare att rita den på högkant. Så kan du få ut mer av materialet och komma närmare den form som du vill ha. På det sättet så gjorde jag det här korset. Ett smart trick är att man fyller i den negativa ytan, alltså att allt som jag tar bort fyller jag i med mörkt. Och så kan jag snabbt se att det här vart ju en ganska så ful design. Så den behöver jag jobba lite mer på. Ett bra tips när du ska göra en design, det är att du bestämmer dig för en slags grundform. Vi säger att jag vill ha ett hjärta. Men rita 20 olika hjärtan då. Eller i alla fall 5. För ett hjärta kan ju vara mera spetsigt. Det kan vara mera symmetriskt. Det kan ha raka sidor. Det kan ha rundade sidor. Och sådär. Alla de här är ju hjärtan, men de har helt olika uttryck. Så försök att variera din design så mycket som möjligt. Om du inte redan gjort det, så kolla på de andra silverfilmerna. Framförallt sågafilmerna, där hittar du många bra tips för ditt silversmycke. Ta hand om dig och lycka till med skissandet.